Welcome! Mit første nummer her skal nok blive en dundrende succes. Du har sat dig godt og grumt på tværs i mit indre væsel univers. Skønt! Jeg elsker musik. Virkelig? Også mig. Gør du? Den her plads er vide. Så nu synger vi på sidste vers. Det værste tager vi nu. For baby, jeg har væsel blues. Mitä? Ensimmäinen lauluni on varsin järisyttävä kokemus. Voisko joku ehkä ymmärtää tätä kenties pientä ongelmaa? Oi, olen estradivihteen ystävä. Todella? Niin minäkin. Ai jaa. Tässä olisi vapaa paikka. Etkö vois mua hieman armahtaa, kun jaa. Baby kaipaa sua? Oi, baby kaipaan sua! Publikum! Mitt första nummer får garanterat stämningar i taket. Kast ett öje upp mot Breenstad. Här är isen faktiskt nog så svag. Så kul, jag älskar en god låt. Gör du? Jag ja. Der nede i plass her. Veien nedover er ganske strakk. Og ender med et brak. Og ender med et brak. Min kjære gud! Min første låt tror jeg kommer å bli en riktig braksuksess. Enda sen jeg var en liten tjej har jeg aldrig någonsin slutat tro. Schysst, jag gillar utomhuskonserter. Gör du? Jag med. Den här platsen är ledig, fröken. Och det är det som jag ska visa dig. Sen flyger jag vid en kos.